Filmen Jävla pojkar visas också senare med en syntolkad version i SVT Play. Kommer de? Ah! Det är Björn! Björn! Hej Björn, här! Den liten maten vill jag hade kläderna på. Grattis älskling! Du, kan inte du filma dig? Vad fint det är! Ja. Jättefint! Grattis Björn! Tack. Hur känns det att vara vuxen nu då? Det är ingen skillnad alls. Jag älskar dig. Jag vet, jag älskar dig för det. Kristoffer! Åk iväg mot ovissheten! Kristoffer! Nej, vänta! Va? Förlåt, tiden bara flög. Nej, men det är ingen fara. Lugn. Fin du ser ut. Tack, mamma. Åk nu! Okej. Kära vänner, jag ber om lite uppmärksamhet. Den här dagen har jag drömt om väldigt länge. Så, tack Björn för att du uppfyller mina drömmar. Du ska veta att jag kommer alltid att stå vid din sida. Tills döden skiljer oss åt. Tack min pojke. Tack själv. Ja, och nästa steg för Björn blir ju teaterskolan. Skål för min underbara son Björn. Må alla hans drömmar gå i uppfyllelse. Tack mamma. Skål. Skål allihopa. Skål. Grattis. Lycka till. Hej Simon. Var festen bra? Det var trevligt. Du kom och sitta här med oss. Mm. Nej, jag är lite trött. Det finns mat på spisen du. Simon. Kom hit. Simon, kom hit ett tag. Vi ska berätta något roligt för dig. Vi ska flytta till Rolf. Varför vill du flytta? För att det känns bra mellan Rolf och mig och vi vill ta vara på det. Ja, det blir inga problem va? Inte med mina killar i alla fall. Simon, så lite struligt på början kanske man får räkna, men det löser sig. Jag vill inte flytta med dig till Rolf. Varför inte det? Jag är trött på dig och dina män. Det här är viktigt för mig, Simon. Men du kommer ju flytta ifrån mig förr eller senare i alla fall. Eller hur? Du kan ju inte bo kvar här. Lägenheten måste ju sägas upp. Jag vill inte flytta med dig till Rolf. Ja, du är ju vuxen. Du får väl skaffa ett jobb och klara dig själv. Eller söka upp din pappa. Söka upp pappa? Ja. Söka upp din pappa. Thank you.
Kristoffer? Ja? Du har inte tvättat dina kläder, va? Nej, jag har ju smutsiga kläder. Du måste fixa sånt där. Hur länge ska jag behöva ta hand om dig? Ha? Du är vuxen nu, fattar du det? Fy fan, jag är trött på dig. Mamma. Nej, det där hjälper inte. Du hjälper inte. Nej. Har du berättat? Nej, jag kan göra det. Men du måste vara med. Jo, Björn. Pappa och jag ska skiljas. Vad är det som har hänt? Lina säger att hennes känslor för mig har tagit slut. Bara så där. Så nu ska allt raseras. Simon. Din son. Hej. Hej. Och du har ju växt. Det var ett tag sedan sist. 13 år. Ja, just det. Något sånt, ja. Så du, vad vill du? Jag behöver någonstans att bo. Det är ett ganska stort hus. Jag bor här själv. Det funkar bra. Det kan kanske bli ännu bättre om jag flyttar in. Nej. Om du gör det så blir jag aldrig av med dig. Men jag måste gå nu. Men var ska du? Jag ska gå till min mor.
kanske i alla fall. Ska ni ha gäster? Ah, är ni här nu? Vad roligt. Titta, vad fint va? Jättefint. Tack. Vad roligt att ha dig här, Elin. Jättekul. Välkommen. Så, vad ska det betyda? Jag fick så dåligt samvete över det där med studenten. Ja, vi hade ingen riktig middag då. Så jag tänkte att bättre sent än aldrig. Ja, men det... Jo. Ja. Nej, men gå och sätt dig nu så får jag hämta dig. Gå och sätt dig. Ja. Så. Nej. Tada. Paj. Kalle Johan svamp och vallnötter. Skål! Skål. Grattis. Skål. Tack. Grattis. Jag som till livet, jag som till livet, så mycket falskhet bor det här. Den man förlorar vinner en annan, så håll i vännen som du har kär. Tack Lennart. Är det någon annan som vill höra? Har du ett önskemål? Nej, men hej Björn. Hej, hej. Sätt dig. Hur är det med dig? Är du hungrig? Vill du att jag ska laga något? Nej, tack. Ja. Snart säljer vi huset och flyttar härifrån. Självklart måste ju du ha någonstans att bo. Så du kan koncentrera dig på dina studier. Om du nu hittar en lägenhet i ett område som du tycker om, så säg bara till. Jag fixar hyran, det ordnar sig. Och du och mamma? Mamma och jag, ja. Hon har visst redan ordnat sin lägenhet och hon har väl sina planer, vad vet jag. Kan inte bara ändra er beslut och ge en chans till? Det är inte mitt beslut, Björn. Det är mammas beslut, hon vill inte. Tänk på allt som vi har byggt upp. Familj, hus, framtid. Och så ska allt raseras bara för att hennes känslor för mig har tagit slut. Vill jag veta hur du ser på allt det här? Mamma och jag, vi hämtade hem dig från Afrika. Vi ville skapa en lycklig familj. Mamma, pappa, barn, hus. Och sen rasade allt ihop som ett korthus. Vad ska du göra åt det? Vad jag ska göra? Jag ska skriva en bok. Jag ska se ner allt ont som Lina har gjort. Hallå? Vad är det? Jag är rädd. För vad då? Birgitta. Arlon kommer hit och vill göra mig illa. Skydda dig med då. Klart jag gör. Det lovar jag. Jag måste kila. Mm.
får vara lite tysta för mig. Morsan har lite svårt att sova. Vi kan vara hos mig nästa gång. Ja, här bor jag. Ja, får jag ta ett eget ställe? Där man får vara i fred. En sak som jag har tänkt att fråga dig om, som jag har tänkt på ganska länge. Vad skulle du säga om att åka till Etiopien och söka upp din biologiska mamma? Vet inte. Jag tycker att vi gör det tillsammans. Men varför just nu? Det kanske är dags just nu. Man vet aldrig när det är för sent. Det är viktigt att känna till sitt ursprung. Jag tror att du skulle må bra av det. Ja, jag vet inte. Fundera på det. Du är vuxen nu, va? Jag tror att du tar ett rätt beslut. Pappa, öppna! Öppna, jag vet att du är hemma. Jag såg dig. Hej Simon, vill du ha mat? Nej, tack. Jag är inte hungrig. Har du inte ändrat dig? Om vadå? Att flytta med till Rolf. Nej, jag tänker inte flytta. Men hur ska du klara dig? Jag menar, du har ju ingen jobb. Du kan ju inte betala en hyra. Jag fixar det. Mm. Har du träffat Thomas? Ja, det har jag. Och? Kommer han att släppa in dig i sitt hus? Bry dig inte, det löser sig. Att ni sitter här betyder att ni på olika sätt har en känsla för teater. Att ni har talang. Förhoppningsvis kan vi hjälpa er att utnyttja den talangen. Men först kan vi kanske presentera oss. Och vi börjar med Björn. Ja, Björn som sagt. Och jag har skrivit och spelat teater ända sedan jag var väldigt liten. Både i skolan och hemma. Och jag har fortsatt att gestalta och skapa karaktärer. Jag gillar att agera och gå in i roll. Få spela ut sådant som jag annars inte får möjlighet till. Kan du utveckla det lite? Jag antar att jag gillar tanken på att få vara någon annan och ta avstånd från mig själv en stund.
floden en mystig att se. Ejer och nej svansar har man det. Ejer. Kolla, nej. Tänker ni städa upp här sen, eller? Fan. Det är mitt på dagen när ni kollar på film. Kristoffer. Så jävla trött på det, hör du det? Nej! Speciellt sen sist? Nej, inget speciellt. Men jag har ingen lust att ta de här tabletterna längre. De hjälper inte. Jag är arg nästan hela tiden. Vad gör du när du är arg? Det är stackars Kristoffer som har talat. Som vanligt. Vem annars? Jag har ingen lust att käka piller dygnet runt. Jag känner mig bara yr och trött. Jag har gått här hur länge som helst, det hjälper ju inte. Ingen lust att ha det så här längre. Jag orkar inte det. Ja, jag tycker att du skulle vända dig till en manlig psykiatriker. Och för att du ska kunna gå vidare så tror jag att det är viktigt att du lär dig att lita på män. Björn, vi börjar med dig. Ni andra kommer och sätter er här hos mig.
leva eller inte leva. Det är den eviga jävla frågan. Att leva eller inte leva. Det är den eviga jävla frågan. Varför står du och gömmer dig för? Mamma flyttar snart. Och då har jag ingenstans att bo. Ja. Det är inte mitt problem. Du får inte bo här i alla fall. Jag vill vara ensam. Du är vuxen nu. Jag klarar det på egen hand. Jag ställer två stycken här och sen slocknar du direkt. Mm. Tack. Birgitta. Mm. Jag tycker om dig, Birgitta. Mm. Du är så fin, Lennart. Sonny. Välkommen, Ida. Gunnar heter jag. Ida. Varsågod, sitt. Ja. Du kanske vill börja? Ja, som barn så blev jag sexuellt utnyttjad av min far.
pågick under flera års tid. Jag vet inte ens när det började. Jag mår fortfarande väldigt dåligt. Det förstår jag. Det du har gått igenom är något mycket traumatiskt. Och för att kunna gå vidare så kommer det nog krävas en rätt lång process. Arbetar du? Nej. Jag är sjukskriven på grund av mina humörsvängningar. Det har bara blivit värre med åren. Min son Kristoffer hjälper mig med allt man kan önska sig verkligen. Ändå är det han som får ta mest skit. Känner han till vad det är du har gått igenom? Ja, han vet. Har ni någon kontakt med din far? Han fick 2 års fängelse för länge sedan. Jag har inte sett honom sedan rättegången. Vad skulle du säga, Ida, om jag kontaktade honom och försökte få ett möte mellan dig och honom? Skulle du klara det, tror du? Det har ju gått väldigt lång tid, Ida, och även om inte han vill erkänna någonting så kanske det kunde vara förlösande för dig att få en chans att konfrontera honom. Jag tar naturligtvis inte kontakt med honom utan din tillåtelse. Vi har 5 dagar på oss och sen måste vi lämna nyckeln till hyresvärden. Jag har packat och flyttat innan dess. Behöver du hjälp? Ska jag hjälpa dig att packa? Säg bara till. Klara mig själv. Det ser ut som vanligt. Du, hur går det med pjäsen förresten? Det går bra. Vad är det? Jag har förstått att du är trött och jag vet att vi inte bestämde någonting om Afrika, men jag kunde faktiskt inte hålla mig.
har köpt 2 biljetter. Och vi åker om 3 veckor på ditt höstlov. Är du inte glad? Nej, jag är inte glad. Jag kan inte åka. Varför då? Jag vill inte. Inte nu, kanske längre fram. Men du, skulle det vara okej för dig om jag åker ensam och söker upp din mamma? Gör som du vill, mamma. Ja, kom in. Du har besök, Lennart. Ja, tack. Hej, Gunnar. Lennart Johansson. Ja. Kan vi slå oss ner? Ja. Tack. Vad gäller saken? Jo, jag är psykiatriker. Jag har haft ett samtal med en kvinna, Ida Johansson, din dotter om jag har förstått saken rätt. Ja. Jag brukar inte göra så här, bara dyka upp. Men jag har faktiskt försökt att nå dig per telefon, men jag har inte lyckats. Vad vill ni? Jag skulle vilja ordna ett möte mellan dig och Ida. Jag tror hon skulle behöva det. Och dessutom så skulle det kanske vara bra om du hade någonting du ville säga till henne. Jag har inget gjort. Det här är inget förhör, Lennart. Det är för Idas skull. Hon har sökt olika psykologer och psykiatriker, men det är ingenting som har hjälpt. Och jag tror att ett möte mellan dig och henne skulle hjälpa henne att komma vidare. Jag vill inte. Jag har inget att säga. Även om det inte är någonting du vill be om förlåtelse för eller bekänna, så kanske det skulle vara förlösande för dig att få ett möte till stånd. Nej, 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 nej. Jag vet inte vad ni pratar om. Nej. Alltså, ta det lugnt, Lennart. Gå. Kan vi inte sitta i lugn och ro och resonera om saken? Jag tänker på Ida och Kristoffer. De har inte heller haft det så länge. Gå. Gå. Försvinn! Ja, jag ska gå. Försvinn! Det är lugnt, Lennart. Vad har ni gjort? Hit! Hit och hitta dem! Du vet att jag älskar dig. Men jag tycker inte att vi ska vara tillsammans längre. Jaha. Men varför? Det känns som att du har tappat intresset för mig. Jag kan inte ha det så. Jag har inte tappat intresset för dig. Jag saknar dig jättemycket. Jag kommer sakna dig mer. Hoppas verkligen att jag hittar din mamma. Vill du att jag ska hälsa henne någonting? Hälsa henne bara. Jag är rädd om dig.
Vad i helvete? Får leda mig fan fullständigt. Hörrni! Stick härifrån! Här är ingen jävla campingplats! Försvinn från min trädgård! Du? Nu räcker det. Har du gått för långt? Jag bor här. Du gör som fan, eller? Jag har ju sagt åt dig att jag vill vara i fred. Du får respektera det. Ta tältet nu och försvinn. Är du med till kaféet och fika? Vi tänkte gå allihop. Nej, jag tänkte ta det lugnt. Okej, som du vill. Vi ses imorgon. Björn. Mår du inte bra? Du kan inte sova här. Det ser inte bra ut. Ja, kom in. Hej, Ida. Hej. Välkommen. Tack. Slå den ner. Har du träffat honom? Tyvärr gick inte Lennart med på något möte. Men jag tror, Ida, i det här läget att det är väldigt viktigt att försöka blicka framåt. Att lämna allt det som har hänt bakom dig. Jag vet att det inte är lätt. Men du måste försöka att komma vidare, Ida. Ja, ja. Visst, visst. Det är det ni alla säger. Du måste gå vidare. Och blicka framåt, Ida. Du måste lägga det bakom dig. Ja. Får jag fråga en sak? Ja. Kan du gå vidare? Jag tror att det är väldigt viktigt, Ida, att gråta ut. Att kanske försöka skriva av dig det som har hänt. Lämna allt bakom dig. Gråter du ut? Skriver du av dig? Vad menar du? Jag menar, kan du gå vidare om du befinner dig mitt i en kris?
Ja. Hej Björn, det är mamma. Hej mamma. Hur är det? Det var bra. Hur är det i Etiopien? Att leva eller inte leva, det är den eviga jävla frågan. Ursäkta mig, men min son Björn skulle ju vara med här. Varför spelar du hans roll? Var är han någonstans? Jag har försökt ringa honom, men han svarar inte. Björn? Hallå, Björn?
Björn, är du där? Det är pappa! Björn? Varför kunde du inte fortsätta vara min farsa efter skilsmässan? Att vara pappa varannan helg, det fungerar inte för mig. När din mamma valde bort mig. Släkt, vänner, jobb. Jag bestämde mig för att skita i allt. Mitt livs bästa beslut. Simon! Du kommer ärva huset när jag dör. Men tills dess så sätter ingen människa förutom jag sin fot där.
Björn, för fan! Helvete! Fan! Sätt dig! Vem är det? Det är Kristoffer. Kristoffer? Kristoffer? Är det du? Vad jag önskat att du skulle komma hit. Vi måste prata, du och jag. Nej, snälla. Jag har redan fått min straff. 2 år fick jag betala. 2 år av mitt liv. 2 år. Jag och mamma betalar fortfarande. Snälla Kristoffer.
Får jag komma in? Där var ditt rum. När du var liten. Nu är du borta, farsan. Ta och tvätta dig. De säger att branden kan vara anlagd. Men jag fattar inte. Jag har inga fiender. Inga vänner heller. Någon försöker förstöra mitt liv. Eller räddare. Var det du som? Är du inte riktigt klok? Jävla pojke! Fan! Kunde du? Tack för att jag fick komma hem. Varför gjorde du det, Simon? Jag vill inte se dig ruttna där inne. Sätt dig här nu, skitgubbe. Yeah, because...
Ciao.